Hej, varmt välkommen till Skövde Pingst och den här söndagen som vi kallar för Sela gudstjänst. Årets sista söndag. Kanske det är första gången du hoppar in i vår gudstjänst och vi hälsar dig extra varmt välkommen. Och den här gudstjänsten har ett lite annorlunda format. Som den sista söndagen på året så har vi valt att kalla det för Sela gudstjänst. Och Sela är ett uttryck från Saltaren som återkommer gång på gång som kan tas lite grann som paus. Ta en stund och tänk på det du just har läst. Tänk på det du just har varit med om. Och därför har den här gudstjänsten ett lite annat format. Lite kortare än vanligt. Men vi tror att du ska bli välsignad. Hörrni, 2020 är snart slut. Alltså vilket år. Det känns både som att det här året har hållit på i evighet. Samtidigt som det känns som att det har gått supersnabbt. Visst är det så? Märkligt. Men när man liksom summerar ett år så är det lätt att man fastnar i det där att allting bara har rusat förbi. Men för någon vecka sedan så träffades vi med vårt key-team här i kyrkan som består av huvudledare för flera av våra team. Och vi började prata om vad vi kände oss tacksamma för under 2020. Och det var så mycket som dök upp. Bland annat så nämnde vi att vi har sett ett utökat eller starkare socialt engagemang. Genom året har vi fått göra flera olika punktinsatser som har inneburit till exempel fruktkorgar på äldreboenden och sjukhuset både under våren och även nu här precis före jul på SKAS, alla avdelningar som jobbar med covid-patienter. Och vi har också sett ett fantastiskt samarbete med Ätbart växa fram där vi varje vecka, varje torsdag sen i maj har kyrkan varit öppen för utdelning av mat för människor som är i behov av det helt enkelt. Mat som annars skulle slängas och vi är så glada för det att det har vuxit fram mitt i den här tiden. Något annat som nämndes var att vi har också fått jobba mycket med våra äldre och flera av er tittar just nu eller lyssnar just nu. Och särskilt har det ju varit så att har man varit 70 plus har man hela tiden varit utpekad som en riskgrupp, hela tiden uppmanas att hålla sig hemma. Men under året är vi så tacksamma för att vi har kunnat hålla kontakten med många av er genom telefonsamtal, genom att få komma ut till er och lämna en påskblomma. Vi fick ordna jultallrikar här nu före jul och sänt närradioprogram och på olika sätt. Och vi känner att det har berikat oss som har fått vara i kontakt med er och vi hoppas att det har varit till uppmuntran också för dig som har kunnat ta emot det. Det andra är ju det vi är med om just nu, online-gudstjänster. Innan det här året hade vi lagt upp en liten filmhälsning på motsvarande söndag för ett år sedan. Och på bara några veckor så ställde vi om till att börja sända live varenda gudstjänst i stort sett under hela året. Jag vill säga att allt som görs här, det görs av volontärer. Människor som ingen av oss hade någon större erfarenhet av att göra det vi nu tar för givet. Och församlingen var snabb att investera i teknik och flera av våra ledare har lagt ner alltså hundratals timmar för att få allting att funka. Och på det sättet så kan ju vi som kyrka bli mer tillgänglig även om vi tvingas stänga våra byggnader under perioder. Någonting annat som jag är väldigt rörd av som pastor är församlingens generositet, din generositet. Trots att så många har varit oroligt när det kommer till ekonomi så har vi sett en fantastisk trofasthet i givandet. Och vi är väldigt nära att nå upp till vårt insamlingsmål för det här året. Och kanske att vi kan ta krafttag just nu när sista lönen har kommit in och liksom ge så att vi når upp till det målet vi har satt upp. Plus att vi har samlat in ungefär 725 000 kronor i årets Hjärta Frysningssamling utöver allt det regelbundna. Fantastiskt! Och en annan sak som bara grep tag i mig så mycket det är att vi har fått ha dop mitt under den här tiden. Jag ber och jag längtar efter mycket mer dop under 2021 för vi har haft mindre dop än vi är vana vid. Men vi har haft dop och det tackar jag Gud för. Nya Connect-grupper som har startats. Vi har sett vårt barnarbete, ungdomsarbete, Kids 180 visat en enorm kreativitet för att fortsätta ha gemenskap med alla barn och unga. Fortsätta visa och nå ut och hjälpa till. Och bara visat en sån enorm kreativitet i allt detta. Och i allt det här så har jag en så stark övertygelse att kyrkan behövs.
Kyrkans plats är mitt i samhället, oavsett vad som just nu pågår runt omkring oss. Vi får aldrig lockas att falla liksom i bekvämligheten där vi bara lägger oss platt ner och väntar på bättre tider. Nej, vi är med och formar en bättre tid. Vi är med och sprider ljus och värme runt omkring oss. Och det har vi fått göra det här året, och för det är jag så tacksam. Jag vill också bjuda in dig som kanske är lite trevande på väg in i vår gemenskap. Hej, du är välkommen in i laget. Du är välkommen in i gemenskapen att få vara en del av vår kyrka under lång tid framöver. Vet du vad, alldeles strax skulle jag vilja dela med mig om ett ord som Gud har lagt mitt hjärta, som handlar om just vad Jesus vill göra för dig och vem han är och vad som blir så tydligt för oss i den tiden vi nu lever i. Men innan det ska vi få lyssna till en sång. That your baby boy would one day walk on water. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? That your baby boy would give sight to a blind man. Mary, did you know that your baby boy would calm a storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? Tack så jättemycket. Vi ska läsa precis om det som Lolo sjöng om, nämligen barnet som blev fött. Vi ska läsa om det i Jesaja kapitel 9. Och även om det är så att julen precis har passerat, så är det faktiskt så att julen berättar om, det är en verklighet för hela året, för hela våra liv. Jesaja 9, vers 6 står det så här, att ett barn blir oss fött, en son blir oss given.
På hans axlar vilar herradömet och hans namn är under, rådgivare, mäktig Gud, evig far, fridsförste. Så ska herradömet bli stort och friden utan slut. Fridsförsten. Det är någonting väldigt paradoxalt med julens budskap och också med det här begreppet fridsförsten. För medan vi alla såklart ser barnet framför oss som läggs i krubban, ett oskyldigt nyfött barn, så är det på samma gång Gud själv som blir människa, som kommer ner hit för att regera, för att komma med frid, för att komma med frälsning, för att upprätta ett nytt rike. På det lilla barnets axlar vilar herradömet. Det här barnet beskrivs med 5 stycken mäktiga namn som alla talar om vad det här barnet kommer med, vem han är, vad han vill göra för dig och mig. Och det avslutas med det jag vill fokusera på idag, nämligen fridsförste. Jesus är fridsförsten. Också här finns en paradox. Förste framstår ju som någonting mäktigt, kraftfullt, rent av skrämmande. Men vad är Jesus förste av? Frid. Han kommer med ett herravälde, men inte utav skräck, utan med frid utan slut. Vi kan säkert alla känna en liten stund tillfredsställelse där vi liksom andas ut och känner puh, vad skönt. Det känns lugnt. Men ganska snabbt kommer kaoset, ganska snabbt kommer oron. Men det Jesus vill ge är frid utan slut. När Jesus närmar sig Jerusalem på det vi kallar för palmsöndagen som vi firar i samband med påsk, så rider han in i Jerusalem på en åsna till folkets jubel. De lyfter palmblad, de ropar hosianna, Herre, fräls oss. Och det vittnar om hur han också ska komma tillbaka på nytt som kung. Men det sätt han kommer på vittnar också om det rike han är bärare av. Att han kommer ridande på en åsna. Dels är det förutsagt redan i Zakaria 9. Så mycket av Gamla testamentet förutsäger Jesu liv som ska hända hundratals år senare. Men också att det här har en symbolik i den tid som Jesus levde i. När en kung närmade sig en stad enligt persisk sed, Persien som hade varit ett stort mäktigt rike tidigare. Om kungen kom till en främmande stad ridande på en häst, så signalerade det att han kom för att ta staden med våld. Han kom för att ta den med alla till budstående medel. Men om en kung kom ridande på en åsna, så vittnade det om att han kom med fredliga avsikter. Han kom inte för att med våld inta staden, riva murarna, utan kom för att medla fred. Och det är det riket Jesus vill upprätta, ett rike utav frid. Han rider in i Jerusalem som fridsfursten. Den hebreiska innebörden av frid, shalom, är att någonting är helt, att någonting är intakt, att någonting är i harmoni. Det är frid, det är frälsning för hela vår varelse. Som funkar både på söndagen, på måndagen, på onsdagen, både under julen, påsken och resten av året. Paulus är inne på det här när han i 1 Korinthierbrevet 14 säger att Gud är inte oordningens Gud utan fridens. Alltså han ställer oordning i kontrast till frid. Så att när vi vill uppleva Guds frid i våra liv, så måste vi ta emot den ordning som han vill fånga oss i. Den harmoni som han vill leda oss in i. Motsatsen till frid är oordning. Motsatsen till frid är kaos, rörighet. Så Gud vill ge oss sin frid för att skapa ordning i vår tillvaro. Utan ordning, ingen frid. Det blir kaos istället. Och Jesus, han vill ge dig frid. Våran värld lever i och har levt snart ett helt år i det vi upplever som kaos. Ingenting är som det brukar. Men även i den tiden så är det så att Gud vill ge oss frid.
I Johannes kapitel 14 så talar Jesus just om detta i vers 27. När han säger, innan han ska lämna sina lärjungar för att dö på korset och lyftas upp till himlen, så säger han i Johannes 14:27, frid lämnar jag åt er. Jesus föds i frid och han lämnar oss med frid. Min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och tappa inte modet. Den frid som världen ger, vi alla mött det här året. Liksom det kommer ett nytt besked och vi känner, åh vad skönt, vi kan andas ut. För att 3 dagar senare så omkullkastas allting. Ursäkta mig. Och nya riktlinjer radas upp som tog ifrån oss det vi trodde att vi hade fått. Men Jesus, han ger oss någonting som inte är beroende av varken vad Folkhälsomyndigheten, Stefan Löfven eller liksom smittskyddsenheten säger. Han vill ge oss en frid som varar igenom vad det nu är. Om när covid är slut så kommer Gud att vara där med sin frid igen om vi tillåter honom. När Jesus förbereder lärjungarna här på att han ska lämna dem, säger att han, även om han går, så lämnar han kvar sin frid. Och den finns fortfarande idag tillgänglig för dig och mig genom tron på Jesus Kristus. I Romarbrevet så talar Paulus återkommande om frid, och vi kan se det i åtminstone 3 stycken olika dimensioner. Hur du kan ha frid med dig själv, med andra och med Gud. Vi ska läsa först i Romarbrevet 15 och vers 13. Där Paulus skriver, jag ska dricka lite mer vatten, ni hör jag behöver det. Romarbrevet 15 och vers 13. Paulus säger, må nu hoppets Gud fylla er med all glädje och frid i tron. Så att ni överflödar i hoppet genom den helige andes kraft. I tron så kan vi få fyllas med glädje och frid. Och glädje och frid föder hopp. Om vi kan uppleva Guds glädje, Guds frid i våra liv, så kan vi också få tag om det hoppet som inte är beroende av liksom rådande konjunkturläge eller vad det nu är för någonting. Du vet, vi producerar det som vi har inom oss. Vi kan försöka dölja det, men under press så kommer det att läcka ut. Gud vill ge av sin egen frid i oss genom den helige andes kraft och hjälp. Och genom det kan produkten av våra liv bli glädje och frid. Alltså han vill deponera det i oss, att vi är bärare av det. Så att det är det som kommer ut när pressen appliceras på våra liv. När tyngden ökar på våra axlar. Så kan vi få producera, dela med oss av glädje och frid. Någon sa att du har frid i den situation du kan sova dig igenom. Och det är ganska talande egentligen. Den situation du kan sova dig igenom, där har du frid. God sömn är en bra indikator på Guds frid. Jag vet att många kämpar med just sin sömn. Men jag tror att Gud vill ge dig av sin frid så att du även kan få uppleva det under nattens vila. Jag menar, titta bara på Jesus i båten när de åker på Galileiska sjön och det är storm ute. Lärjungarna fruktar för sina liv. Vad gör Jesus? Han ligger och sover i fören på båten. Han ligger och sover. Han har frid mitt i stormen. Det vittnar också om det som Gud ger är någonting som kommer inifrån. Paulus fortsätter med att undervisa och vi ska läsa ifrån Romarbrevet 12 och vers 18. Där Paulus säger så här, håll fred med alla människor så långt det är möjligt och beror på er. Vi kan också få frid med andra. Utifrån att vi har frid med oss själva så kan vi också bli fredsstiftare. Om vi är till freds med dem vi är, så kommer vi ha lättare att vara till freds med dem som är runt omkring oss. Jesus säger i Matteus 5 att de som skapar frid ska kallas Guds barn.
Så det är en god indikator på att vi är Guds barn. Det är att vi skapar frid omkring oss. Inte stökighet, inte uppror, inte besvikelse, inte missunnsamhet, utan frid. De ska kallas Guds barn. Vi kan aldrig styra över människors gensvar på våran inbjudan till frid. Men vi kan alltid vaka över vår relation till andra. Paulus säger, så långt det är möjligt och beror på er. Så långt det beror på mig så kan jag vara med och skapa frid omkring oss. Vem behöver du förlåta eller be om ursäkt den här julen? Vilken stridsyxa behöver du begrava? Vilken oförrätt behöver du släppa? Det är frågor du behöver ställa dig själv så att du kan få bli en bärare och en förmedlare av frid. Till sist så säger Paulus redan i Romarbrevet kapitel 5 att vi kan få ha frid med Gud. Så här står det i Romarbrevet 5 och vers 1. När vi nu har förklarats rättfärdiga av tro har vi frid med Gud. Genom vår Herre Jesus Kristus. Det största och viktigaste är att ha frid med Gud. Utifrån den relationen, utifrån den insikten, utifrån den platsen av vila i våra liv kan vi ta oss an livets alla omständigheter. Vi kan möta 2021 med höjd blick, med rak rygg, utan fruktan, därför att vi har frid med Gud. Vi vet att även om jag rent av förlorar mitt liv så har jag frid med Gud. Om jag blir fråntagen mina ägodelar, om jag förlorar vad det än är för någonting, så har jag frid med Gud. Jag älskar det faktum att genom tron på Jesus Kristus så har vi frid. Inte bara är det ett löfte att vi kan få uppleva frid genom tron på Jesus. Inte bara är det liksom, ja, kanske, möjligtvis, nej. Bibeln säger att genom tron på Jesus Kristus så har du frid med Gud. Det är någonting du kan bli ägare utav. Ett tillstånd du kan befinna dig i och gå genom livets alla prövningar och omständigheter. En frid med Gud. Det är en outtömlig källa. Bibeln säger att i Guds rike är friden utan slut. Du kan inte tömma Gud på frid, därför att han är frid. I sitt väsen är han frid, han är fridsfursten. Och tack vare att han gick hela vägen, det här lilla barnet skulle växa upp och ge sitt liv på korset för att du och jag skulle kunna få uppleva denna gåva som en frälsning som innebär frid. Vad vi än möter, till och med döden. För varje given situation, för varje utmaning, för varje oförutsedd händelse finns det frid genom fridsfursten. Och just nu kan du ta emot det där du sitter. Du kan öppna ditt hjärta och välkomna han som är fursten av frid. Han som kommer med frid. Han vill inte bara rida in i Jerusalem på en åsna. Han vill rida in i ditt hem, in i ditt hjärta. Han vill låta dig absorberas. Låta dig, varenda por, varenda cell i din kropp vill han låta genomsyras av sin frid. Och det sker genom tron på Jesus Kristus. Där du är just nu, om du vill ta emot den här friden, kanske för första gången säga ditt ja till Jesus, kan du göra det. Men du också som har tillåtit oron, rädsla, fruktan, ångest, ta tag i ditt hjärta, kan också just nu ta emot Guds frid i den här bönen. Allt du behöver göra är att öppna ditt hjärta. Hur gör man det? Ja, det är bara ett hjärtats tro som öppnar sig i uppriktighet inför Gud. Han vet vem du är, han känner dig. Du behöver inte oroa dig för om du talar Guds språk, han talar ditt språk. Så där du är just nu, ta emot Guds frid.
Herre, jag tackar dig för varenda en som är med oss i den här gudstjänsten. Jag tackar dig för att du vill fylla oss med din frid. Jag ber för våra familjer, jag ber för våra liv, jag ber för våra liv. Jag ber för den tid vi är i. Att du ska fylla oss med frid, att vi ska få dricka djupt ur källan som är frid i dig. Jag ber för den som just nu öppnar sitt hjärta och tar emot dig. Tack att du tar emot honom eller henne sådana de är. Och vill påbörja en process av att ge av din frid. I Jesu namn. I Jesu namn. Ska vi lovsjunga Gud tillsammans och bara uttrycka vår kärlek, vår tacksamhet. Och ta emot hans frid. Låt den här lovsången få tala in i ditt hjärta. Låt det få tala in i ditt liv där du sitter just nu. Och sjung jättegärna med tillsammans med oss. Springer till sin far.
tankar du har för mig. Tankar om frid, tankar om hopp. Jag vet vilka tankar du har för mig. Min framtid är helt i din hand. Tack Jesus. Tack för din frid, Herre. Vi tar emot den just nu i våra liv, Gud. Tack för dina tankar för oss. Tack för dina planer för oss. Och tack för att det ger hopp till den som just nu inte vet om han eller hon orkar längre, Gud. Hjälp oss att inse vem som är givare av frid. Vem som är källan till frid, Gud. Att det är du och ingen annan, Herre. Gud, vi ber nu när vi går in emot avslutet det här året, Herre. Vi vill gå in i 2021 tillsammans med dig, Herre. Vi vill inte sia om framtiden, men vi vill veta att vi går med dig mot en ljus framtid. I Jesu namn. I Jesu namn. Herre, tack så jättemycket att du är med oss den här söndagen. Det betyder så mycket att bara få hålla fast vid församlingen, hålla fast i gemenskapen, få klamra sig fast vid Gud som är givare av det hopp som vi inte kan förmedla i oss själva. Jag vill bara uppmuntra dig att bestämma dig för att vad som än sker, hålla kvar vid gemenskapen, hålla kvar vid undervisning, hålla kvar vid brödsbrytelse, nattvarn, hålla kvar vid bönerna. Allt detta gör skillnad. Jag vill också bjuda in dig att vara med och ge en gåva just nu till våran församling. Och jag tycker det är en sån förmån att få vara med och ge. Det finns ingenting som kan mäta sig med det som Gud har gjort i mitt liv, i min frus liv, i vår familjs liv. Det finns ingenting som kan mäta sig med att få leva ett liv som är uppkopplad med Guds syften och Guds planer. Jag kan inte tänka mig någonting större, någonting viktigare, någonting mer värdefullt. Och därför så vill jag stämma in i det som kung David säger i första krönikeboken kapitel 29 vers 3. Eftersom jag älskar min Guds hus ger jag också vad jag själv äger i guld och silver till min Guds hus. Utöver allt som jag förut har skaffat till det heliga huset. Därför att jag älskar så ger jag. Du vet, kärlek får alltid en konsekvens. Kärlek visar sig också i handling. John Mayer har en sång som är att love is a verb. Kärlek är ett verb, det är någonting man gör. Och ett sätt att uttrycka vår kärlek till Gud och till hans församling är genom vårt givande. Och tänk om vi tillsammans, nu vänder jag mig särskilt till dig som en del av vår kyrka. Tänk om vi tillsammans skulle verkligen vara med och ge nu av vår tionde, kanske lite utöver vår tionde, nu när vi går in precis mot slutet av året. Tänk om vi kunde få gå in i 2021 och se, vi nådde upp till våra mål. Vi nådde lite längre. Jag tror det är möjligt om vi tillsammans bestämmer oss för det. Så välkommen att vara med och ge en gåva. Vet du vad, under januari kommer ett stort fokus i vår kyrka vara på bön och fasta. Att få söka Gud i början av året, att få lägga hela året i hans hand. Och varje år är det lika aktuellt att ge av vår tid, att uppoffra någonting, att avstå någonting. Mat, avstå andra saker för att istället söka Gud. Och därför vill jag bara uppmuntra dig att vara med i den här bön- och fasteperioden. Vi kommer inleda den på måndagen den 11, men redan söndagen den 10 så sätter vi igång det här temat. Vi vill predika utifrån frihet. Det är ett ord som Gud har lagt på mitt hjärta för den här bön- och fasteperioden. Och jag tror verkligen att Gud vill ge oss frihet. Du säger, men jag är inte fången. Tänk en vända till, det är så mycket som kan binda oss. Synd, besvikelse, vårt förflutna, ångest, oro. Gud vill komma med frihet in i ditt liv. Så var med oss under januari månad när vi tillsammans söker Gud i bön, i fasta. För att få uppleva och få förmedla frihet till människor omkring oss. Hej!
Om bara en vecka är det söndag igen. Och vet du vad? Det är årets första söndag. Wow, jag vill lägga första söndagen i Guds hus. Och på det sättet bara säga: Gud, du betyder någonting för mig. Så jag vill välkomna dig tillbaka. Då har vi en vanlig gudstjänst med fullt lovsångsband. Martin Larsson, min medarbetande pastor, som jag är så tacksam för att komma och predika. Vi ska fira nattvard sedan nu, så kan du bara ha dig i åtanke, förbered bröd och dryck där hemma. Kan du vara med i nattvarden nästa söndag? Och tills dess så vill jag bara be, uppmuntra dig att klamra dig fast på Gud. Jag vill säga en sak till. Och det är att varför inte redan nu de här sista dagarna på året börja stämma dig för att 2021 ska bli ett år med Guds ord i Bibeln. Ett sätt som kan hjälpa dig att få igång en vana av att läsa Bibeln är genom läsplaner. Våran kyrka har de sista 5 åren lagt upp ett antal läsplaner i bibelappen YouVersion som är gratis för dig att ladda ner. Så jag uppmuntrar dig att gå in där. Det finns möjlighet att läsa hela Bibeln på ett år. Du kan läsa Bibeln, Salten och Osåsboken på ett år. Du kan läsa Nya Testamentet kronologiskt. Det finns en mängd olika läsplaner. Men jag uppmuntrar dig, bestäm dig för att 2021 ska vara ett år där du öppnar Bibeln och fyller dig med ett Guds ord varje dag. Det är en bra start på ett nytt år. Gud välsigne dig och tack så jättemycket för att du har varit med den här sela gudstjänsten. God fortsättning och gott nytt år.